Nu ska vi också göra en liten fredags Negroni. Då börjar vi med en fyra så här. Oj, filmar på rätt ställe kanske. Och sådär. Och sen stänger vi den. Och Campari. Så vi, ja, vi stänger dem sen. Och så, ja, men den här var ju bra. Ja! Så, gjorde jag någonting som jag skulle gjort från början, innan jag gjorde det här. Då tar vi en fyra Vermouth Rosso. Sådär. Ta-ta-ta! Och så tar vi en fyra Jane. Jag rekommenderar Wet City Jane faktiskt. Gordons är bra också, men Wet City är ett strå vassare. Och den, man ska röra om så den vattnar sig lite, jag har hört experterna säga. Och där har vi en fredags Negroni. Ta-da!